mitten med lång boll. Det såg lite tveksamt ut för ett ögonblick, men Mascherano var den som kunde nicka undan. Samaras. Pedro. Matthews på sig. Alves hjälper till också. Mascherano mot Alba igen, målen blir för hög. Så kameran bara gungar och det beror på att Celtic-fansen hoppade på läktaren. Vi kunde inte hålla still den här kameran på Villanova. Anjama. Lustig. Varit febersjuk under helgen. Men spel klar. Det är kul för oss svenskar givetvis att få se Lustig i den här matchen. Xavi slagit överlägset flest passningar i Champions League. Det är ingen ovanlighet att se det hos spanjoren. Kommer Barça och spelar sig fint igenom också. Han ramlar Sanchez. Återfår både balansen och bollen. Xavi. Kan i alla fall täcka ut det där till inspark. Ser man direkt att de kan...